Välkommen till dag två, tänkte jag säga. Några av ansiktena känner jag igen från igår. Eh, och de som inte vet så körde jag ett seminariepass för, eller inriktat mot privatpersoner under gårdagen. Och det finns uppladdat på Youtube för att någon vill eh, ta igen det de har missat där. Och, eh, för de nya så heter jag Peter Forsman och jobbar på o .se som abusansvarig. det vill säga jag hanterar missbruk, men framförallt så är det registrantdata av alla innehavare och ser till att våra partners följer, eller ska säga uppfyller sin del av avtalet de har med .se. Men det är en ganska gedigen presentation. Tyvärr så märkte jag att en gammal kopia hade skrivit över de senaste dagarnas förändringar så att det blev en brådnatt för mig för att få till någonting som jag kan köra här idag, men jag tror att det blir ganska bra. Och jag tänkte fortsätta lite grann där jag slutade igår. Och just när privatkonsumenter inte är medvetna om att de är näringsidkare. Och jag ska förklara det lite mer. att SCB berättar att det finns 852 000 företag som har noll anställda. Totalt det här är från november 2014, så finns det 1, 100 000 företag eller näringsidkare. Det är alla olika juridiska och fysiska former, men näringsidkare. De berättar också att 54 procent av företagen är enskild firma. Och bara 33 procent är aktiebolag. Sen finns det då kommanditbolag, handelsbolag, enkla bolag, stiftelser med flera. Men det innebär att 625 000 är enskilda firmor. Och 382 000 är aktiebolag. Jag tänkte fastna vid just 625 500 enskilda firmor. Som de facto är privatpersoner också. För om ni inte känner till så är organisationsnumret för en enskild firma även personnumret. Och när vi pratar om Konsumentverket och spam, eller oönskad... Eh, meddelade meddelande i olika former, som vi pratade om igår, Så är det förbjudet, inte bara i Sverige, utan in liknande regler inom hela Europa. Eh, eller inom EU, att eh, skicka obeställd postreklam till privatpersoner och enskilda firmor. Och Konsumentskyddet för samma individer eh, hänvisar Konsumentverket till konsumentvägledare i kommunen. Men när det gäller Skatteverket så ser de, de eh, den fysiska personen som ett skatteobjekt och eh, du ansvarar ensam för allt du gör i firmans namn. Och På samma sätt så Bolagsverket skriver Bolagsverket att du som enskild näringsidkare är själv personligt ansvarig för att avtal hålls och skulder betalas. Så vad är det som gäller då? Jo, det är när du som konsument eller när du som fysisk person eh, handlar eller agerar för saker som gäller utanför näringsverksamheten, då är du privatkonsument. Men när du agerar i rollen som ska säga, näringsidkare, eller köper, avtalar, för näringsverksamheten, då är, du, då är du fysisk person, men du är näringsidkare och inte privatkonsument. Och det är 625 000 personer som kanske inte alltid vet vad det är som gäller när de svarar i telefon, exempelvis. Och tittar vi på .se internetguide och tittar, tittar bara på de vanliga bedrägerierna så är det många av dem där det inte är klart när man lyfter telefonen i vilken roll man agerar eller svarar. Och för att spinna vidare på det här exemplet. så För att kunna äga skog i Sverige så behöver du minst vara enskild firma. Och Skogsstyrelsen berättar att 2012 så fanns det 329 000 skogsägare i Sverige. De berättar också att 50 av dem är enskilda firmor. Vilket då gör 164 000 eh, fi, eh, enskilda firmor. Vilket då motsvarar en fjärdedel av... Alltså en fjärdedel av de enskilda firmorna i Sverige är skogsägare. Och för att spinna vidare på exemplet åldriga skogsägare. Det här är från 2012. Eh, en varning. Se upp för, tele, för telefonoperatörer- som vill sälja företagsabonnemang till dig som konsument. Och då har man riktat in sig på just åldriga skogsägare. Eh, här är det Skogsland eh, som har en artikel. Eh, alla handlar typ av försäljning per telefon. Men sen så står det... Det behöver inte nödvändigtvis handla om bluffföretag. De läsare som hört av sig berättar särskilt om försäljare från ett företag som erbjuder gratis telefonabonnemang i tre år för näringsidkare. Kan jag säga att det var inte alls gratis. Utan det här är... Nu är det bara 26 här, men totalt så handlar det om Ja, hundratal anmälningar, både till konsumentrådgivare och till Konsumentverket. För ett eh, företag som Telefon Telefonsverige. Som eh, ingick eh, avtal med mycket åldriga, alltså överstigande 70-80 år gamla näringsidkare. Eh, som i många fall inte förstod vad det var de avtalade om. Ja, nu har det blivit lite trunkerat här. Men just telefon... Telefon Sverige startade som lagerbolag och namnbyter i juni 2012 och bildas då. I augusti var det fullt med artiklar och klagomål. Konsumentverket öppnade ett ärende för att företagare ibland betraktas som konsumenter. SVT gjorde en lång rad med grävande inslag. Och som svar på det, så, ni kommer ni känna igen det från det jag berättade igår med egna återförsäljarled, det vill säga man säger upp en återförsäljare som man inte namnger och man kan inte presentera utan det är bara ett sätt att säga att nu har vi blivit av med problemet, vi har sagt upp den här, det här säljande bolaget. Eh, det går till och med så långt så att eh, KO stämmer Telefonsverige. Eh, 4 mars. En och en halv månad senare, eller två månader senare, så byter man namn till RBC Bygg och Anläggning. Adressändrar från Stockholm ner till Lund. Och eh, vad jag kallar för bolo, bolagsmålvakter. Varför kommer ni förstå snart. Och 18 månader senare med 1,2 miljoner i synliga skulder så inleds konkurs. Så brottsbekämpningen i bemärkelsen polis har inte väckt no, eller startat någon utredning. Men Däremot så är det Skatteverket som släcker, eller försöker släcka bolaget. Och bolaget har under perioden presenterat bokslut med två stycken anställda trots att man har annonserat efter mycket folk. Och frågan är då vad händer med de drabbade kunderna, de här näringsidkarna. eller Egentligen konsumenterna, men har blivit fångade som näringsidkare. Det vill säga åldriga skogsägare som har svarat telefonsamtal på privata abonnemang men blivit påleverade dyra företagsabonnemang. och Just av anledning att de är tvingade att vara enskilda företagare. Och De har sålts. Kundbasen har sålts vidare till ett annat företag som presenterar sig som det smarta företagsvalet. Men SVT är på där också. De hette först Tele 5, men sen så beroende det på att det redan fanns Tele 5... Det var alltså siffran 5 kontra bokstäver 5. så var det varumärkesintrång, så att de bytte namn till Tele 15. Eh, ja, de eh, presenterar eh, personal som symbolisk. Och i eh, fortsättningen i den här artikeln visar att Tele 15 är inte alls är inom bolag, utan det är ett callcenter. Eh, speaker LTD, alltså ett eh, UK-baserat företag. Men det stämmer inte riktigt heller, utan det heter egentligen Speaker Sweden Limited och ett non-trading. Och eftersom jag har sett såna här konstellationer långt innan, eller många gånger innan så vet jag att då finns det finns också ett, en filial i Sverige. Och Det är då den filialen som har agerat eller köpt över kundbasen och bearbetar. Och så här stod det på om oss på sidan när SVT granskade Speakers Sweden Limited och organisationsnumret. Men 4 augusti 2013 så kommer den här artikeln. Så att då är man ganska snabb med att starta upp ett nytt bolag. Som ni ser så är det ett grundbulten. Det innebär alltså att det är ett lagerbolag som man bara byter namn på och tillsätter styrelse. Som heter då Connect to Sales Sverige AB. Och Sen när man anser att stormen är utriden så byter man namn då till Speaker AB och har då flyttat över kundbasen dit också och nu så står det Speaker AB på samma sida. Så man, man flyttar bara för att göra det svårt för de som springer efter. Så ur bedragarnas perspektiv så är kunderna tvättade och klara. Det vill säga, det finns ingen brottsbekämpning som kommer att kunna leda i bevis hur man har agerat. Och myndigheterna de har inte ens förstått vad som har hänt. Men de drabbade förblir drabbade. Om ni kommer ihåg det första bolaget, Telefon Sverige, så är konkurs inledd. och De två som jag anser då är bolagsmålvakter menar jag har en osedvanlig otur eftersom de då, innan den här inledd har 13 respektive 16 konkurser bakom sig. Men det intressanta är också att titta på... Det här är från Solidinfo. som presenterar inte bara namnhistoriken för företaget utan även namnförslagen som är inskickade. Och det är att inte, än 11, eller inte mindre än elva förslag handlar om Telefonia. En egen skrivning, eller en svensk-engelsk skrivning. Och Telefonia vet jag om sen innan. Jag, ska säga att jag var SVT behjälplig i deras granskning Tidigare. Och jag vet att Telefonias hemsida låg redan färdig under Telefon eller Sveriges hemsida. Så det var bara att skriva slash telefonia så fanns den här redan färdig då. Och det här, den här sidan är aktiv, up and running och är högaktuell just nu. Det vill säga övertagen av verksamhet. Och lika intressant blir det att titta på namnhiss, eller namnförslagen här. För här, Telefonsverige ansökte om att heta Telefonia i Sverige 2012-06. Och exakt samma försök gör man då drygt ett år efteråt. Men i ett annat bolag. Men det är också intressant att titta på vad man har haft som förslag. Nutural AB har gjort sig kända för att sälja bandningsmedel eh, bantningsmedel. Eh, blåbärsextrakt, eh, Omega-3-tabletter i gratisprover. Som sen visar sig vara väldigt dyra prenumerationstjänster. Eh, som eh, kunderna inte har förstått att de har ingått. Och här är det bara 18 eh, anmälningar till Konsumentverket. Nutrals hemsida är intressant också. för att eh, det är lite småslarvigt, för att när de presenterar sig om oss så har de glömt att ersätta Vital Nordic. Vital Nordic är, har också en historik bakom sig med 37 anmälningar i Sverige. Eh, samma typ av verksamhet. Eh, och även bearbetat eh, normen. Eh, skickat kassor till tusentals normen. Längre ner i den här artikeln så visar det sig att det är skickat från Köpenhamn och det är 1800 paket som har gått i retur. Och trots att företaget i sig, ett AP, alltså ett danskt företag men med svenska företrädare, har gått i konkurs så har de ändå lyckats hämta ut de här 1800 paketen och skicka det vidare till Sverige. Samma bolag fortfarande, Seron med Z. PPM-förvaltare, det vill säga lura ska inte säga, men få övertyga konsumenter om att de ska förvalta pensionspengar. Och bara för att visa att det är samma. Det här är seron.se och ni ser att det står seron AB lite överallt. Och det är då vad de tidigare har hetat. Men seron.se står inte registrerad på Seron AB eller på det här bolaget. Utan på Boxfaktura Sverige. Och Tittar man på organisationsnumret och jämför så heter de Enkel Telefoni Sverige. Idag. Och tittar man på deras namnhistorik så är de kända som Konsumentspar som bland annat har ja, lurat tusen svenskar att få bluffavtal från elbolag. De har 206 anmälningar på sig, så sent som augusti. Och Konsumentverket menar att trots att Konsumentspar påstår att de är en ideell förening så menar Konsumentverket att det är enkel telefoni eh, som ligger bakom. Och eh, ja, NBC. Vi tittar på om det går att styrka brott. Jag vet inte hur långt de har kommit i det. Konsumentspar. Eh, Hemsidan är intressant också. Jag har under. Genom att klicka i en ruta så menar de att de får fullmakt att inhämta info om elleverans, PPM, telefoni, försäkringar från tredje part och godkänner att Konsumentspar säger upp gällande avtal samt tecknar nya avtal med leverantörer. Ni har ju själva sett vilka leverantörer i frågan om. Och sen så är det intressant också, för de hävdar då 14 dagars ångerrätt men det är ju bara ång ångerrätt, avtalet med Konsumentspar. Det vill säga den förenande nåden. Du säger ju inte upp avtalen med respektive leverantör. Så Med det här introt vill jag visa hur aktörer eller koncerner, eller vad man ska uttrycka det som pendlar mellan privatpersoner och företag, men även land. Och Just den här eh, verksamhetskoncernen är känd sedan åtminstone 2007. Och som sagt, Omega-3, blåbärsextrakt, bantningspiller har varit en stor grej för dem. Eh, olika varumärken till och med har de haft registrerade. Tandblekning, telefonabonnemang, PPM, elavtal, försäkringar, med mera. Ja, brottsbekämpningen ligger 18 månader efter. Och Det här är bara en av flera aktiva eller, ska säga, koncerner som jobbar mot Sverige eller Norden idag. Men det jag vill påvisa är att det finns ingen solklar skillnad på konsument respektive näringsidkare, utan många går i varandra. Och det är de medvetna om också. För när ansatser eller kraftsamlingar görs mot exempelvis blufffakturer eller Svensk Handel, eller företagarna står på barrikaderna och ropar hjälp till brottsbekämpningen. Ja, då vänder man bara fokus och jobbar mot konsumenter under en period. Eller en geografisk annan målgrupp. Och För att fortsätta lite grann, eller rekapitulera lite grann från igår. För många fallöcker gäller då både företag och såklart privatkonsumenter. Men jag tänkte börja med lite grann med Facebook. Det här är min Facebook-sida. Och det är... så att alla är med på det. Många kräver ju hårdare tag från Facebook, men Facebook kan ju bara ansvara för det som sker på deras plattform. Ifall att man klickar på en annons eller på en länk som tar, man, tar sig ut från, alltså till utanför plattformen till en annan hemsida, så finns det ju inte något ansvar hos Facebook. Eh, sen så Poängtera att du kan aldrig veta vem det är som är bakom en profil. Den kan vara kidnappad, den kan vara falsk. Exakta kopior. Så att, låt dig inte luras, eller åtminstone inte köpa det helhjärtat. Sen ska man tänka på att annonserna finns ju där av en anledning. Det är ingen som vill kasta på dig gratis iPhone 6, eller Tävlingarna är oftast upphåsade och det finns inga vinnare av de här 250 000 kronorna. Och om det gör det så finns det då, som jag visade, 12 eller upp till 81 fönster av samma tävling. Alltså olika länder som samsas som samma tävlingspengar. Och sen så just fundera på om det är så himla smart att använda samma dator att surfa på Facebook, klicka på tävlingssidor och ladda ner appar som man betalar företagets räkningar med. Det är ingen bra idé. Och Det är bättre att tänka efter före än att behöva ångra sig efteråt. Som, eh, mm. Ja, ifall att du surfar på, eller, surfar, eh, på eh, social medieplattformar. Klicka på gilla och kanske ladda ner eh, skadlig kod som du inte vill ha på din dator. Så är det, jag tänkte faktiskt fortsätta... På, på, precis. Eh, för Det här är ett ganska känt exempel från södra Sverige. Det är, kallas för Sparbanken Sundhervan där man just med hjälp av Facebook och eh, länkar ut från Facebook, eller det var där man samlade in eh, offren, om man säger så eh, kunde smitta eh, datorer med trojaner. Och här, eh, 2012 i januari, så är det då frågan om 1,8 miljoner. Eh, men när domen faller sen, eh, ja, nummer ett så är det inte virus utan det är trojaner som men tror jag alltså, iklädd sig att vara någonting som, men man är någonting annat. Det vill säga möjlighet att fjärrstyra din dator och utföra saker som du är omedveten om. Men när domen faller sen så visar det sig att 1,8 miljoner egentligen är 11,4 miljoner. 13 fall. Eh, Facebook har bland annat använts för att komma åt data. Eh, och ett företagskonto tömdes då på 9,8 miljoner. Men det var även då eh, ideella organisationer och eh, privatpersoner som blev drabbade. Falska profiler. Bara för att ni ska få... Ni har kanske mött i media, men redan 2012 så berättade Facebook att de uppskattade 83 miljoner konton som eh, falska. 2013 uppskattade de 76 miljoner. Och tidigare i år någonstans mellan 5,5 5 ,5 till 11,2 procent. Vilket i siffror gör då någonstans mellan 67 och 137 miljoner falska konton. Så vi kan inte vara säkra på att den vi tror att vi pratar med är den, vi pratar, eller är den personen. Jag tänkte även nämna Heartblade och bara ge lite... I april tidigare i år år upptäcktes en sårbarhet i Open SSL. Som, ja, SSL är ju HTTPS, det vill säga säker anslutning. Och jag brukar jämföra det med att man pratar i ett rör till mottagaren. så att Det är bara vi som hör och kan prata med varandra. Och andra kan inte avlyssna. Nordea har ingenting mer att göra, utan jag ville bara visa HTTPS, det vill säga säker anslutning. Men den här sårbarheten fanns uppe mellan mars 2012 till april 2014. Då det upptagades och patchades väldigt fort. Men vad som hände var att det fanns en sårbarhet att med vissa kommandon så kunde man då... Eh, jag ska säga borra hål på mitt rör, om man säger så, och eh, vara med och lyssna. Ställa rätt frågor så fick man eh, eh, svar som inte var avsedda. Och det är det som kallas för heartblid-buggen. Heart eh, Men den är rättad. Eh, den är, om inte alla vet baserad i världsmedia och ses som en av de mest allvarliga sårbarheterna, åtminstone de senaste åren. Men, efter nästan tre månader så var det bara hälften av alla servrar som var uppdaterade. Och ni vet, just när det är ett sådant massivt uppåt så blir det ju en jättepik och alla ska uppdatera. Och sen så planar det väldigt fort ut. Och bara för att ge ett förståelse, det är att Apache och NGINX använder just en SSL. Och de tillsammans står för 81,6 procent. Om 50 är uppdaterade så är det fortfarande eh, 40,8 som inte är det efter tre månader. Och eftersom det planar ut så... Är, ja, om ni har webbservrar, se till att de är eh, patchade för det. För risken finns att eh, det är många servrar kvar som inte eh, eller som har den här sårbarheten fortfarande. Social media. Jag anser att ett företag idag, oavsett storlek och inriktning, bör sondera terrängen och se vilka sociala plattformar man vill vara aktiv på. och Vill man inte vara aktiv, så bör man ändå registrera profiler för att ingen annan ska göra det och utge sig för att vara det företaget. Just för desinformation, men alltså det, det kan vara frågan om phishing-försök också. Eh, så det viktigaste är inte vad man väljer, utan att man väljer. Eh, och sen så ska säga, skyddsregistrera. De, de flesta sociala medieplattformar- är helt kostnadsfria. Men det är bättre att preventivt registrera än att se att någon annan har gjort det åt en. Så att det viktiga är som sagt att skapa en policy. Och hålla sig till den såklart. Nu går jag över till det som ligger mig närmast, säga, tänkte jag säga. domänen Och tänkte nämna front running. Eller det som vi internt kallar för front running. Som handlar om, det var framförallt tre stycken aktörer som vittjade. Bolagsverket har ju POIT-post och inrikestidningar tror jag det heter. Väldigt gammal publikation. Men publicerar också alla kundgjorda företagsnamn. Direkt online. Innan det skickas till den som har fått accepten. Vilket gör att den som... Jag ska säga, vissa entreprenörer ligger och bara uppdaterar och ser vilka företagsnamn som har blivit beviljade. Och sen så går till en av våra partners och registrerar motsvarande företagsnamn som domännamn. Och sen erbjuder företaget då för en kostnad av 3 000-5 000. Lyckligtvis har vi sett att de de här registreringsflödena har minskat successivt nu. En, så här ser det ut. Jag bara skärmdumpade tidigare. Då. Och det är ju öppet för alla. Men jag och min chef har varit uppe i Sundsvall och språkat med Bolagsverket för att försöka hitta en lösning på det. Det som har varit lite småkrångligt är att Verksamt, som är då den webbplats där man kan ansöka om företag är en, samverks, en samverkansplats mellan Skatteverket, Tillväxtverket och Bolagsverket. Och det, det gör att det blir lite mer tungrot att få igenom förändringar. Men trots allt så har vi fått en liten varningstext. Den varningstexten i sig leder dels så att man kan kontrollera om ett domännamn är ledigt så att man redan i det stadiet eh, har möjlighet att ja, för en hundring eller två eh, registrera och gardera att man har de ansökta företagsnamnen som eh, domännamn. Eh, det är lite beklagliga är att det här är ju en del i processen. Det är ju en guide, det vill säga flerstegsguide. Det är att när man väl klickar på den så tillåter inte verksamt att flera flikar eller popuper, utan då, då frångår du. så att du måste... Så att det, det är lite bakvänt, men det är, myndigheter har sina regler. Men sen så finns det även en länk så att du själv kan bevaka var, vad status är för din ansökan. Så att det är, jag har gjort det med grönt, för jag tycker att det är en bra lösning. Eller, den är inte ultimat, men den är mycket bättre än tidigare. Och som sagt, vi ser att eh, den har eh, gjort skillnad. Klassiskt och och germanus. Eh, jag vet inte ifall att det är någon i lokalen som inte känner till det. Men Det klassiska är att en telefonsäljare ringer och säger hej, jag heter... Eller jag ringer från och ringer för att vi har fått in en beställning från en privatperson som har... Eh, eller tänker då. Jag tar exempel: Kiruna Platssättning och betong, det vill säga väldigt specifikt och kanske ortsspecifikt också, under lediga ändelser som det brukar vanligtvis vara tre till sex domännamnsändelser. Och det här är de största generiska toppdomänerna. De brukar även namnge personen, det brukar vara Rolf Ekvall, Rolf Eklund, alltså påhittade privatpersoner, med fråga, är det någonting som kommer från er eller som ni känner till? Och Är man då liten företagare eller kanske inte fullt så uppdaterad med regler om domänen så slår man ju backa ut och nej men det får inte ske. Vi har varumärkesskyddat och så vidare. Och så faller man in i fällan. För det säljaren säger är att eftersom ni har kirunaplatssättning och betong.se så har ni förtursrätt till alla andra toppdomäner. Vilket ju absolut inte stämmer. Det är, idag så finns det väl ungefär 750 olika toppdomäner. Och Inom eh, ett, ett, och ett halvt års tid så finns det minst lika många. Och Det finns ingen... Eh, ska säga, det, det är olika regelverk. Många är eh, landskodsdomäner medan andra är eh, kommersiella, alternativt eh, ideella organisationer bakom. Men Det finns alltså inte någon någon typ av förtursrätt, som påstås här. Och sen så brukar man brukar Tidigare så var kostnaden 1950 950 kronor för ett år. Men nu har man mjukat upp det och sagt att vi registrerar den på 10 år för 195 kronor per år. Man brukar nu även då erbjuda på fem år. Eller Man erbjuder inte, utan man säger att det här är så ni får registrera. Men man presenterar det här. Det kostar 195 kronor i fem år. Vilket låter väldigt positivt för den uppringde. Och som jag skriver, för närvarande eller sedan fyra, fem månader så jobbar man nästan konsekvent mot stiftelser, välgörenhetsorganisationer och ideella föreningar. Och det jag menar är att man ska tänka kritiskt. Om nu det här företaget har en kund en privatperson till råga på allt, som är villig att prisa 6.094 spänn för fem stycken domäner som han näppeligen har någon glädje av. Varför skulle det här företaget riskera en sån kund? Dessutom så skickas fakturerna utan att domänerna registreras. Och om fakturorna betalas, så registreras de på ett år. Men inte på kunden, utan på bedragaren själv. Eller en blandning av bedragaren och kundens uppgifter. Vanligtvis brukar telefonnummer och e-mailadress gå till bedragaren. Så att det blir en inlåsningseffekt. Så att då, om det är dags att förnya, så måste man vända sig till den här. Då. Och tittar vi bara på 2014 och en enda aktör. Så börjar 18 mars, eh, så kommer Domain Secure, INT. Samma verksamhet, 13 april, United Domains, INT. 4 juni, Domain Host, INT. I augusti så är det två varianter, Only Domains och FX Domains. Och i oktober, DreamHost och eh, My Domain. Så att det här med tio år, ni förstår. Det du gör, det är, Du låter det spelas in, men du ingår avtal med ett påhittat verksamhetsnamn eh, som egentligen bara är en domänadress. Alla, det finns webbsidor som motsvarar alla de här, men det är alltså dussin verksamhet. Och det gemensamma, eller nummer ett, då, när fakturorna skickas så eh, är det påhittade avsändaradresser i Sverige. Alltså fiktiva. Det finns bara en sak gemensamt med dem. Och det är att de har samma betalningsmottagare. som är Ett spanskt en spansk motsvarande enkelt bolag jag har fått beskrivet. Det ska vara då SC som är bolagsformen. Men just det här bankkontonumret. Christian Radia, det är egentligen mellannamn på en man och en kvinna. En svensk och en holländsk medborgare. Men Aktiva i svenska bolag och tillhör en känd svensk gruppering som har pysslat med den här typen av verksamhet under många år. Och Även i Norge så inriktar de sig, men då kallar de sig för internetsider.nu. Men gör samma, eller det är samma typ av upplägg, det vill säga domänskojeri. Och det är samma eh, kontonummer. Eh, förenade bolag. Eh, Ska säga, publicera varningar hela tiden. och De har då även så att du kan klicka dig vidare på tidigare verksamheter. Eh, och även vi, alltså .se har... Jag administrerar en sida som heter Oseriösa metoder. där jag har, ja, Ni har även precis nyligen kommit med Active Domain, alltså ytterligare en. Den kom eller början på december. Så att jag försöker gruppera ihop dem så att man... ska säga man ser det är bara generationer av samma verksamhetsgruppering. Eh, tittar man på den andra... Eh, eftersom de flesta av de här bolagen är konkursade nu, eller olikviderade. Och det här eh, har ingen ljus framtid, kan man säga. De har Skatteverket efter sig. Men för att ge en liten bild av det här så tänkte jag... Nu blir det lite småplottrigt, men jag ska ändå försöka redogöra och AB börjar sälja ISO-nytt och miljönytt, det vill säga internetkataloger. De fortsätter, med, men som Essentera AB. Och då är den ena eller så är en avsändare och säljare medan den andra är betalningsmottagare och så skiftar de så. Så att Det är svårt att ska säga, förstå vad det är som försiggår och assentera ja, eh, samma eller gemensam eh, styrelseledamot i bolagen. Men sen helt plötsligt så börjar de med... Det här är då en eh, återförsäljarsida till världens största registrar, GoDaddy. I deras eh, eh, återförsäljarprogram Wild West Domains. Det enda som man... Alltså, förutom att stå Bridge Production AB som indikerar på att det är ett svenskt bolag, så finns det då ett telefonnummer som är felformaterat, men om man formaterar om det så ser man att det är 46 landskod, 8 för Sverige och sen så ett telefonnummer. Och Tittar man även då på vem det är som står som registrant så är det Bridge Productions AB, du ser ett S för mycket. och Även Utbildningsforum gmail.com. Tittar man då vidare på telefonnumret, eller för övrigt då s är där. sen, observera stavningen med två S. Och en e-mailadress. Det, det är de detaljerna jag går för att leta vidare. Telefonnumret står på ett IEL, eller Incorporated Economics and Laws. Och jag hittar då eh, vilket företag det handlar om och att namnförslaget är just Bridge Production AB. Eh, jag ser också, tack vare Bolagsverkets eh, Sök ärende så ser jag vem det är som har eh, begärt förändringen. Eh, och jag ser också att ett av eh, för, eller namnförslagen är Tengmart Productions vilket de sedermera kommer att eh, namnbyta till. Och Tengmart Production är även kallat Incorporated Economics and Laws Europe, IEL. Eh, jag ser vem det är som historiskt sett har suttit som eh, styrelseledamöter och då skrivit över eh, på Teng Mart, Mart, Bara det att martensen är s, eh, ett s och Xang e. Inte alls den här stavningen. Vilket får mig att tro att det är någon annan än registranten som har, eller innehavaren som har registrerat eh, domännamnet. Och på samma sätt då så, jag ser jag att det är den Kent som tidigare har suttit i styrelsen som har gjort begäran om förändring. Men nu vet jag vilka det här är. Jag vet Det här är två domar som skedde i augusti 2013. Mats här fick åtta års fängelse medan Kent fick sex månader. Och I den domen så står det även att företaget, Incorporated Economics en Law, köptes för att ha olika affärsverksamheter. Men det här var ett narkotikamål. och Åklagare och utredare var inte inriktade på den ekonomiska brottsligheten. Utan det rann förbi. Jag poängterar också att det finns även Bellstar Bygg och Fastighetsförädling. Ni kommer att förstå varför sen. Det här är Maskeradligan. Går vi vidare på de här uppgifterna så ser vi att Utbildningsforum nu heter, eller har ett bolag som heter Aktiva Work. Och de säljer Utbildningsforum.net. De riktar sig mot skolor och utbildningssäten. säljer skräpkataloger. Det är Wordpress-bloggar det handlar om. Eller Jumla-sidor. Där man bara lägger in inlägg och påstår att det är annonsering. Som man då tar väldigt många tusenlappar för. SNTRA känner vi igen som tidigare och det är samma registrerings-e-mailadress som tidigare som då har registrerat .NET. .INFO har Aktiva Work registrerat också. Det är samma bolag. Och här är det då Alla studier. Och de här e-mailadresserna ger också väldigt tydlig signal i vad man ska leta efter som studier.se exempelvis, eller Kom eller Net. Precis som Utbildningsforum.net. Just det, här har man då samma telefonnummer, men tvåa på slutet. Sannolikheten är väldigt stor att man har köpt ett litet block det vill säga fem eller tio nummer i en nummerserie. Och det är samma bolag som tidigare, alltså det som nu heter Tengmart men med andra adresser. Vikbergsvägen, finns. Det var det här slottet eller herrgården som de hade hyrt som det här bolaget var andrahandsgäst andra på. Här står Johan Skyttes väg, som ser ut så här tack vare Google Maps. Kikar man på vilka företag som finns registrerade på den adressen så hittar vi Bellstar igen. Men vi hittar också Stockholm Reklam, Hantverk och Produktion och SAI Press och Förlag. Jag har en del kontakter med Varningslistan i Norge. och De har varit väldigt aktiva som branschnytt.com, Nordiska företag, Branschkontakt, Utbildningsnytt, Energi och miljö, eh, Stockholm Reklam, och produktion, Cypress. Och även i Sverige så har de funnits då som Utbildningsnytt, Utbildning i Norden, Branschnytt, Energi och miljö, Nordisk utbildning, nordisk, nord och Tittar man då, även om det här är lite tid tillbaka så är det fortfarande den historiken som just det här bolaget har haft. En Gösta som tidigare satt i Vapenspecialisten som då har varit mycket rabalder om. Han kallas då för ”Juristen” i kriminella miljöer och var delaktig i Brödraskapet i MC tidigare. Och Lyckligtvis så lyckades de polisen göra tillslag och plockade undan 200 från den här verksamheten. Jag vill få er att förstå att det är väldigt rörigt. Det, är, alltså, det som vi tidigare sett som våldskriminella har även fingrar med i den här syltburken. På ett eller annat sätt. Jag säger inte att de är direkt relaterade. och de, Det kan även vara så att man bara upplåter sitt namn. Eh, kanske i eller avskräckande syfte för eh, konkurrenter i branschen. Men att de finns med där, det, det kan man inte blunda för. Och återigen, det är inte bara Sverige, utan det är eh, framför allt Norge som man har börjat inrikta sig på sedan flera år tillbaka. policy Ungefär som social media så bör man fundera på det här. Eller, det är ett måste idag, just med tanke på att idag så finns det då flera hundra, uppskattningsvis eh, 750 stycken aktiva toppdomäner, varav de flesta är registreringsbara för vem som helst. Eh, och utan att man har satt en domännamnspolicy så är ju risken stor att man låter sig stressas till avslut eller att man vill oj, skyddsregistrera så att det inte den här privatpersonen Rolf Ekvall hinner före. Eh, och Det blir ju både kostsamt men sen så köper man på sig domännamn som man inte har någon glädje av. Eh, eller mycket sannolikt ingen glädje av ska jag säga. Eh, plus att man gynnar den ekonomiska brottsligheten. Återigen, det spelar ingen roll vad eller hur policyn ser ut. Utan just att man sätter en policy. Att man säger att de här domännamnen är viktiga för oss. Vi struntar i alla andra. För då är det mycket lättare att tacka nej. Eller bara lägga på luren när någon försöker lura en på telefon. Pluffakturor. Jag ska säga att jag skiljer på det jag kallar för hagelsfärm. Det vill säga sådana som bara trycks upp från ett adressregister och skickas utan tidigare kontakt. Och Det är väldigt stor skillnad då mot de här säljsamtalen där man då lurar och påstår att det finns en kundrelation eller ett pågående avtal. Men sen så finns det också en blandning här av Det vill säga att man kanske börjar med telefonsamtal men sen orkar man inte mer eller säljarna slutar eller liknande. så Då kör man på resterande. Så det, finns, alltså det är inga skarpa gränser här emellan. Och sen så finns det då det som kallas för erbjudande fakturer Eller det som uppfattas som fakturor. Det kan till och med stå faktura eller påminnelsefaktura. Eh, men i det finstilta. Endera smått eller trunkerat ihopskrivet så står det att det inte finns några eh, krav på betalning. Eller att det är ett erbjudande. Och uppskattning hur pass många som betalar de här. Det är såklart beroende på kvalitet på en fall Ifall att den ser snygg ut, eh, tafflig, om det är... Ja, om det är trovärdigt, helt enkelt. Eller Ibland så brukar de även renommésnylta och eh, plocka legitima verksamheters eh, namn. Så att då finns det ju... Ja, man uppskattar mellan 5 och 15 procent. Eh, det är polisen som har gjort. Så jag kan inte svara på det. Däremot ska jag förklara den här. 33 procent på... För där finns det faktiska exempel. Och sen också... Ni kommer att förstå också hur, varför den här siffran är så stor på erbjudande fakturorna. Jag samarbetar informationsmässigt såklart och privat. Alltså jag förklarade i går att jag skriver på Internet Sweden och försöker hjälpa till att utbilda brottsbekämpningen i hur jag söker. Alltså modus, vilka källor, hur man kan använda internet och öppna datakällor för att komma fram till indikationer. Jag säger ju inte att jag leder nånting i bevis, utan jag bara pekar på att här finns det en relation. Jag lägger ett pussel. Och Det är ju åtminstone uppslag för dem att utreda. Men jag samarbetar även då med organisationer som Svensk Handel och Förenande Bolag som tillhandahåller varningslistor för allmänheten. Med deras medlemmars... Eller, jag ska säga, de, de varnar ju inte efter eget huvud utan de agerar på deras medlemmars jag ska säga, klagomål till dem. Så att de är egentligen bara en portal för medlemmarnas eh, åsikter. Och tittar man på Svensk Handel och förenade bolag så eh, har de olika nivåer. Svensk Handel är ju då en medlemsstyrd organisation med vad vet jag, 13 000 medlemmar ungefär. Men de är lite mer restriktiva med... Det vill säga, de kan låta det gå väldigt lång tid innan de väl publicerar en varning. Så om vi tittar på, jag började 9 alltså september till 9 december för att se hur pass många varningar det var. Och där har Svensk Handel 14 varningar. De har även börjat markera med röd eller gul. Gul är typ bubblare till varning, om man säger så. Så att de får möjlighet att rätta sig. Medan röd då är de facto varningar. Till skillnad då från Svensk Handel så har förenande bolag precis det dubbla från nionde till nionde. De har också ungefär 13 000 medlemmar. Men oftast mindre företag än Svensk Handel som kanske har lite medelstora eller åtminstone fler anställda. Det motsvarar ungefär en varning per tredje Och Bara för att det här är mängden som jag gärna vill visa visuellt. Jag gjorde så här, att jag tittade på vad det var för typ av varningar. Och 21 av 28 är svenska eh, avsändare. Det kan vara svenskar i Sverige eller svenskar med Maltabolag, men de sitter i Stockholm. Eh, svenskar med spansk bolag. Ja, ni vet ju vad jag pratar om. De här, eh, Christian Radio SC. Och Det kan vara eh, bolag i Storbritannien. Eh, svenskar som sitter i Phuket eller Bangkok och, och ringer till, via IP-telefoni till svenskar. Eh, sen så ser ni också vad som är telesälj och hagelsvärm. Eh, och sen så, vad är det, som avses? Om det är som det Jag har buntat ihop så att det, är, det kan vara ISO-kataloger det vill säga kvalitetsindexkataloger på internet. Det kan vara... Eh, Bransch, eller, alltså branschkataloger eller olika typer av bara dataregister. Vanligtvis så handlar det bara om Wordpress-bloggar eller Jomla. Allra oftast Wordpress-bloggar. Och även olika skyddstjänster och spärrtjänster. Skyddstjänster är påhittade ID-skydd för företag och privatpersoner. Eh, som absolut inte har något alltså, egentligt skydd, utan det är man, man utnyttjar just folks oro för id-kapningar eller företagskapningar. Spärrtjänster. Eh, jag vet inte hur pass många som har dömts från Thailand och plockats hem till Sverige för just påhittade spärrtjänster. Eh, motsvarande alltså Nix-tjänster. Men som inte fungerar och aldrig var avsedda att fungera. Eh, problemet för svensk polis har varit att i Thailand så är det inte förbjudet att luras på det sättet som det är i Sverige. Så att utbytet eller ska säga Utlämningsproblematiken har blivit värre de senaste åren, kan man säga. Och för att ge exempel på hagelsvärm, så att ni förstår lite grann vad jag menar där. så brukar jag ta de här. där... Ja, ni ser att det är samma typ av eh, generator av fakturorna. Olika logotyper och olika eh, avsändare. Men med de här små detaljerna som fakturanummer på båda. Som är väldigt unikt. Och Då så ser ni också att Svenska Industritorget också har fakturanummer. Eh, men det är just det här att ibland så är det eh, aktiebolag men oftast i den här typen av eh, hagelsfärens fakturer eh, så handlar det om kommanditbolag. För de är mycket billigare att starta och dumpa. De kostar 900 kronor att starta över dagen. och Sen stoppar det i några id personer eller någon som har fått eh, lite betalt för att eh, man låter utnyttja namnet eller personnamnet. Och exempel på inledande telefonsamtal. Jag varnade på Internet Sweden för de här två verksamheterna i 10:e 2011. Och ungefär ett halvår efter, eller fem månader efteråt så gör Skatteverkets specialrevisorer ett tillslag mot just de här företagen. Det som var unikt med dem då det var att de, de satt på samma unika boxadress och använde samma kontantkortsnummer för all företags... Eller både på fakturer men sen så kontakt för myndigheter. Det gjorde att man gjorde tillslag både på kontor och bankgirot. Vilket då gav en unik insyn i vad som faktiskt gick ut och hur pass många som betalade. Och jag har förberett lite grann här. Det ena bolaget skickade ut 1300 Av dem betalades 280 stycken. Kostnaden på fakturorna var 6 000 vilket ger betalningsfrekvens på 21,5 Men när de sänkte med en tusenlapp, det andra bolaget som skickade ut 3 965, så betalade 14.90. Det vill säga 37,6 Och det är ganska skrämmande, tycker jag att av 5 265 utskickade fakturor så fick man 1 700 betalt per utskickad faktura. Och totalt så blir det över var tredje som har betalats. Och klassiskt internetkatalog manus ja, Som jag sa tidigare att det är ungefär samma upplägg oavsett om det är spärrtjänster, förbrukningsvaror eller internetkataloger av olika slag. De påstår att det finns ett befintligt avtal och att det är dags att kontrollera adress inför att förnyelsefaktura ska skickas ut. Och vanligtvis så du känner inte igen... Du försöker inte spela med, utan du, du säger att det där känner inte jag till det. vill inte jag betala. Men Då får du reda på att ja, men du sitter ju här, vi, vi har pratat med någon annan då innan och det är ett befintligt avtal. Då måste du säga upp det, men då måste vi spela in det. och så får du betala den här mindre perioden, kanske på tre, fyra månader istället för 24 avtalet. Och såklart, ditt företag har ju aldrig varit kund. Och de har ju uppnått precis syftet med samtalet, det vill säga failover. till... Alltså de, de, Kastar ut någonting som är jättedyrt. Och sen så backar man och förenas då kring alternativ nummer två. Och de har varit, alltså Den, den typen av aktörer brukar vara väldigt aggressiva när de ska inkassera pengar. Eh, inga påminnelser, eller sällan påminnelser som går ut. Utan det är krav direkt. Hot om inkasso, stämningar i rätten. Och i vissa fall så går de även till rätten. Men sen, så, sen 2011 så känner Datainspektionen väl till att de har åtminstone en handfull bokstavligen en handfull med inkassobolag som är kriminella organisationers inkassobolag. Så det anser jag är förbättringsbart. Och erbjudande. Ja, nummerupplysningen känner säkert många till. Sen 2010 så skickades batchar mellan 80 och 100 000 åt gången. Och det här ser ju schysst ut, bara det att det här är fyllt Men med någon liten detalj som ett felaktigt telefonnummer eller slutet på telefonnummer. Och så ber de en uppdatera och skicka in. Och det är porto betalt, returnerat utan extra kostnad för porto. Man låter sig luras av de här små detaljerna för man vill vara hjälpsam och man tycker att färgen... Ja, det är Eniro eller motsvarande som man vill hjälpa och uppdatera register. Men på baksidan står det att det är ett erbjudande och att det är en 24 månaders avtal 5 895 som då på tvåårsperiod blir 11 700. Nu finns inte nummerupplysningen längre för att de fick jagen av Skatteverket i Sverige eftersom de anlitade svenska fakturaföretag som i sin tur eh, använde svenska inkassoföretag och sen så eh, kriminella jurister eh, som stämde i rätten. Så nu heter den Bolagsupplysningen. Eh, när man gör väldigt, väldigt detaljerade sökningar... Eh, eller, alltså, det är bara en, en cut and paste och sen så har man bränt om den. Eh, skillnaden är nu att... Eh, jag vet inte om ni ser svarspost i Malmö. Trots att man ligger i eh, Estland så har man svarspost i Malmö. Precis som det nya. Här kostar det då 9 590 för två år. Men samma typ. Det är lite omskrivning. Men ni ser, det, texten är så trunkerad så det är, det är ingenting man lusläser. Och man låter sig lura, så det, Portot är ju gratis att skicka tillbaka. Och Det är just att man inte orkar läsa den här typen av texter. Man tror att man hjälper, liksom är myndigheter eller ett register behjälpligt. Som, det är så pass många som var fjärde som låter sig luras. Nya dyra fenomen. Vanligtvis så brukar de här internetkatalogsfakturorna ligga på någonstans mellan fem Ibland ner till 2,5 till sju skulle jag säga. Det är där spannet är. Det är lite beroende på vilken gruppering det handlar om. Men på slutet nu så har vi sett... Det samma upplägg som tidigare. Det vill säga, det finns ett befintligt avtal. Som då skulle motsvara 138 000 per år. Men nu är det fyra månader och 46 225. Men med det här så får man ju ett utskrivet A4 som visar hur duktig man är och tänker grönt. De påstår då att de genomför kontinuerliga kontroller av vilken image företaget har på nätet ur miljösynpunkt. Och vi jobbar aktivt för att ni ska synas i rätt sammanhang. Det är jättelöjligt. blog. Eh, och det är, det är bara stulna nyheter. Man har tagit pressreleaser och publicerat som sina egna nyheter. Eh, domännamnet är registrerat 09.30 så det, är, det kan inte finnas något befintligt avtal. Registrerat på en privatperson för övrigt. Och det intressanta är att ni ser att det är Gröna med ö. Det är alltså en IDN med svensk tecken. Gronaverket är en auktionsfirma som inte alls har med det här att göra. Så att man har alltså bara IDN, eller alltså ö-varianten av namnet. Och Med hjälp av Google kan man se då... Skriver man ”site colon” och adressen så ser man hur pass många sidor unika sidor som sökmotorn har indexerat på just den sajten. Och det är 78 stycken, varav de flesta är eh, kategorier. Eller meny, alltså egna. Så att det, är, det är inte några kundsidor eller liknande. Och det intressanta är... När man tittar i sidfoten på fakturan så är det då Och Det är det som både Förenade Bolag och Svensk Handel varnar för. Men när man kikar på bankgirocentralen så syns det inte. Det, det finns inte längre. Och Då tänker man yes, äntligen. Polis och SKV har varit snabba och släckt ner. och men faran är inte över, för att de har startat ett nytt. De har gått till nästa bank. och Så kan de ju fortsätta, så länge det inte finns någon typ av Bankföreningen eller bankcentralen har någon typ av eh, informationssamarbete med polisen. Eller att polisen verkligen vågar eh, berätta för den typen av verksamheter att eh, förundersökning inledde exempelvis. Förlåt? Ja, jo. Nej men det är en känd dess. Det är Brevia. Eh, Brevia är ju en anonym postbox-tjänst eh, som tillhandahåller eh, anonyma brev, eller postboxar för, eh, som utnyttjas av eh, lite så där dubiös, lite märklig verksamhet ibland. Eh, Ad, Business Nordic. Har två baltiska, eh, faktiskt, jag vet inte vad det heter, lituenska, ja, litauen-personer i styrelsen. Jag tror det faktiskt inte ens att de vet att de sitter där. Eh, verksamheten, eller bolaget, registrerat eller bildat som eh, eh, Lassa... Eller för, först så är det ett eh, lagerbolag och sen så heter det då Lassa 202 Entreprenad och Service AB. Från 07 och byter då en sedan namn till Add Business Network först, första eh, september. Och det är lite intressant, för när man tittar då på Lassa eller det jag sökte på var exakt då, det, det här företagsnamnet så söker man då folk så sent som fjärde och åttonde, eh, Som sen byts till... Det är exakt samma innehåll i platsannonsen. Eh, men under Add Business Boardex, nu eh, 21.10. Avsikten med den här typen av... Och sen så, Send your SV. Eh, varför man gör det, det vet jag inte. Men det jag ser är att eh, det är engelsk text. Och eh, med hjälp av Copyscape.com som jag eh, visade igår. Eh, så kan jag då se att det är text som är stulen från en sydafrikansk sida. Och som sagt, Avsikten med det vet jag inte, ifall det är någon typ av... Att de tror att de här platsannonserna ger fler inlänkar och att det är, sökmotormässigt är till någon fördel. Men det har jag svårt att tänka mig. Alternativt att de kanske vill att det ska vara ett bus, Att det ska se ut som det händer saker för företaget. Det vill säga att de är expansiva. Domänbedragare sedan början av 2014. Så jag vet att eh, NBC, eller MBC, mer än NBC har varit ute i tv och berättat om de här fenomenen. Så därför kan jag göra det också. Eh, januari till mars så såg vi eh, ett par, eller en knapp handfull eh, Kapade, det vill säga man, man gick ut på nätet, letade upp ett eh, bra offer och sen så registrerade man endera med suffix eller prefix till det, det, alltså det riktiga domännamnet. Och så slängde man upp en eh, väldigt tafflig sida. Men med eh, rätt organ, eller jag ska säga, det, det stulna företagets organisationsnummer eh, men med andra leveransadresser. Och sen så... Det man gör då är ju att man beställer, alltså skickar webbeställningar till olika leverantörer där man då hävdar att man är det här bolaget. Och då använder man då den vanliga personen. För det är, man har även gjort lite efterforskning och tagit reda på nyckelpersoner, inköpsansvariga och liknande på de här företagen. Och det vi såg då i, i våras var, att det var ungefär det, var, det här var Stockholmsområdet eh, bara. Men det var 15 till 20 företag som var drabbade. Och som sagt, andra leveransadresser. och Där fanns det då springare som hämtade leveranserna. Väldigt omfattande. och Speciellt i augusti till oktober när det tog rejäl fart, fast nere i södra Sverige. Men nu så gjorde man inte dumheten att lägga upp en dålig hemsida. utan nu. 301-ade, det vill säga man forwardade fake-domänen till den riktiga. Så den som gjorde en kontroll hamnade på den rätta sidan. Och Dessutom, ifall att man hade lite kunskap och gick in på ies.se klickade sig in på vem det var som var innehavare av domänen så var det rätt uppgifter. Med undantag av e-mailadress och telefonnummer. som då var exempelvis ett kontantkortsnummer. Och på samma sätt så skickades de här beställningarna till de drabbade. Och sen från november och framåt så är man uppe i Stockholm igen. Men nu med den här övergävliga knorren att man adressändrar företaget och byter telefonnummer innan man sätter igång. Så då finns det ingen möjlighet, vare sig för Svensk Handel, Polisen eller mig att varna våra registrarer vad de ska reagera på vid registreringar. Eller Svensk Handel och deras kunder, eller medlemmar då som blir de drabbade företagen. Vad de ska kontroll, göra kontroll eller motringningar och, och kontroller eftersom eller de här leveransadresserna står nu som de registrerade. Så att det är väldigt svårt att hitta någonting... att haka upp, eller som, som triggar att man ska tro att det är en bedräglig registrering. Och Det här är från ett SVT-inslag. och Det är bara vad jag egentligen har berättat, fast det är visuellt. Först då så gör man då den här pekningen. och Sen så har man då rätt person, som vanligtvis brukar beställa. Och så gör man då telefon eller mejlbeställningar men med hänvisning då till ett mejl eller liknande. Och I bästa fall då så kan det ske någon typ av kontroll eller motringning men annars så är det leveranser till adresser. I de fall det har uppdagats så är det faktiskt transportfirmer som har reagerat och larmat tillbaka så att det här är en mystisk adress i något obskyrt industriområde som vi inte känner oss bekväma med att köra till. Men eh, det finns nu även... Eh, ja, de drar till och med på sig blåställ. Åker ut till eh, stormarknader och säger skriv upp det på kontot. Och så står det kanske ja, firmans namn på blåstället. Och, eh, men då har man då tagit reda på så mycket så att det finns ett företagskonto hos eh, den här kunden. Men det är väldigt förslagna och fräcka bedrägerier. Och Jag ska inte säga mer än polisen på tv. att Genomförda bedrägerier... Det är väldigt mycket försök som har blivit stoppat, men genomförda handlar om många tiotals miljoner. Sen så vill jag även slå ett slag för doppelganger, just med tanke på hur vissa av de här detaljerna har kunnat kommits över, som är väldigt, i vissa fall, alltså interna. Om man inte känner till vad doppelganger är, så handlar det om subdomäner. Det vill säga att man har ett domännamn, som vi har, IES exempelvis. Ifall att vi skulle ha en avdelning före IES, som exempelvis ekonomi.IES. Och ifall att man har det så kanske det till och med är ett så stort företag så att man har strukturerat upp e-mailadresser på samma sätt. Det vill säga att det är fialottalarsson ekonomi.acme.se i mitt exempel, eller då EES. Det, det bedragaren gör då är att... Han, Strunta då i punkten eftersom det är så pass många som... Punkter är bland det vanligaste man missar när man skriver in både webbadresser och e-mailadresser. Så att man registrerar ekonomiakme.se som är alltså en helt annan, eller helt annat domännamn än akme.se. Sen så gör man då att man sätter upp en Catch-all. Jag skriver fel här. Eh, som innebär en liten asterisk i eh, mailservern som fångar upp alla felskrivna oavsett om man heter Fia-Lotta eller Lotta-Fia. Så hamnar alla felskrivna eh, e-mail som är skickade till den personen hos bedragarens inkorg. Och det är ju, ska jag säga, det är inte olagligt på något sätt. Det är ju bedrägligt först när man använder den informationen på ett bedrägligt sätt. Men det är ju också en, en sårbarhet som många inte är medvetna om. Att eh, det här är... Jag ska säga, just för social engineering, som det kallas eh, det vill säga att man tar reda på små detaljer runt om eh, så är ju det här ett... Eh, ja, en sårbarhet som många bör tänka på. Och 2011 så var det faktiskt eh, två forskare som registrerade jag tror det var 151 av Fortune 500 eh, eh, företag. Och kom över då 20 gigabyte på ett halvår e-mail. Och det här, de röda var de som de hade registrerat under. Så att eh, även ifall att det här är då stora mängder så det behövs inte 20 gigabyte för att förstå att även Viktiga. My mycket spam kan ju säkert hamna den vägen också, men mycket viktiga eh, mejl kan faktiskt få fötter. Och det är ingen, alltså, avsändaren kanske märker att mottagaren inte har svarat och skickar om det eh, till rätt adress. Alternativt så... Ah, nej, men det gick fel. Det, det var ingen fara. Nu skriver jag rätt. Eh, plus att mottagaren inte vet om att... Mejlet liksom, har fått fötter åt fel håll. Så att, eh, jag tycker att man ska fundera på det när man sätter sin domännamnspolicy också. Och om man då använder subdomänen på det sättet. Sen tänkte jag bara droppa lite olika typer som för allmänheten i dold verksamhet eller brottslighet som man kanske inte tänker på. Eh, Bolag, id eller utländska målvakter i sätts i bolag och kanske med en delgivningsbar person. Eh, delgivningsbar person har eh, samma befogenheter vad gäller att företräda ett företag och även då tillgång till bankkonton och banki eh, bankiron. Men sen så förfalskar man ett bokslut och skickar in att man har en omsättning på 10 miljoner. Bolagsverket i sig är inte en kontrollerande utan bara en registrerande myndighet. Och när man har bostat upp omsättningen så är det mycket lättare att få krediter. Och så shoppar man loss de krediterna. Och sen så säljer man ägar, eller ägarbyte, då ställgodset. Så det är det som Vi eh, har läst flera domar. Även de kriminella kallar det för shoppingbolag. Och Det är då F-skattsedel och eh, de förfalskade boksluten som är värdet i det. För de här är ju utbytbara. Och den här har personen är inte ansvarig för företaget utan bara kontaktperson för, om man säger så. Och På samma sätt så kan samma bolag vara ett arbetskraftsbolag. Det vill säga, man söker anställ, anställningsbidrag för 10 personer eller mer. Och Arbetsförmedlingen väljer att lita på den som ansöker. Och Det finns ingen, ingen övre gräns på hur pass mycket du kan begära i, i stöd. Och sen så får de tio som har tillhandahållit sitt namn eller sin, sitt personnummer en liten peng. Medan 80-90% av bidragen behålls av bolaget. Fortsätter man så till Skatteverket försätter bolaget i konkurs. Och Då får de tio, eller det ansöks det om lönegaranti från Länsstyrelsen istället, som utbetalar. Och På samma sätt så får de en liten peng, men den stora summan behålls av företaget. Och sen så anbudsbolag, det vill säga de förstör konkurrensen i... De dumpar priser för att få... Det är egentligen den här första delbetalningen de är ute efter. Säg att det är färdtjänst i någon större kommun. Så är det en uppfrontpeng på miljonbelopp. Och det kan, det, här, det kan vara frågan om samma fysiska bolag. Eller alltså juridisk person. Men samma bolag. Och sen så... Ja, man kör i botten. Om det nu skulle vara då... Det finns faktiskt ett aktivt ärende i Norrköping med just den här typen av verksamhet där en stor mängd fordon, för det var just färdtjänst och den typen av transporter helt plötsligt har försvunnit. Och Sen så är det bara upprepning, då, lönegarantier och så vidare. Och på samma sätt, så om nu det kommer en stor summa pengar i form av utbetalning från kommun som sätts in på bolagskontot. Ja, då har man väl ställt det jag definierar som luftfakturer Det vill säga de här billiga kommanditbolagen. Som skickar en faktura på 12,5 miljoner som betalas ut. Men vad händer nu tror ni? Jo, för att har man inga kostnader själv i det här bolaget. Så utgående moms blir ju vit moms som man får tillbaka. Så det som görs är att mottagarbolaget plockar ut det i kontanter. Och tar nån procent, vi säger 100 000 per person. Så att eh, bolaget får då 12, tre, eller 12 300 000 i svarta pengar att betala svart arbetskraft med. Och sen efter en tid så får de även tillbaks i, i, eh, tillbaka 2,5 miljon i momspengar från Skatteverket. Och Saken är att i vissa fall så är det samma bolag som har blufffakturerat som jag pysslar med i här verksamheter. Och Annars så är det gemensamma styrelseledamöter eller unika boxadresser. Och jag menar att det både sätter konkurrensen spel vad gäller anbud i vissa fall. Om man bara dumpar priser och eh, vissa upphandlare bara går på pris. Eh, men sen så är det ju systemhotande också. just att... Eh, Görs det här en mass så blir det ju... alltså Hela skattesystemet blir ju upp Och nedvänt. Och så tänkte jag avsluta med någonting som... Eh, eller jag ska säga, det, det skedde i mitten på 2014. Jag vill inte ens ange var eller eh, månad. Men det är för att visa hur pass organiserad eh, eller föränderlig som eller den grova ekobrottsligheten är. Eh, det görs ett beslag på ganska precis 6 000 blufffakturer när de läggs på gula lådor. Men de går alltså inte ut till kund. Men totalt så har de 6 000 ett fakturavärde på 115 miljoner. Men det intressanta är att det är 6 000, men det är tre stycken olika språk kan man säga. Två av dem är på väg till Tyskland och en batch är på väg till Norge. Men det som är intressant är att det finns då ett kreditkonto som ska stå för portot för de här, utlandsportot. Och saken är att när man tittar på det kreditkontot så har det, det är ett nystartat företag med målvakter som har ansökt om ja, vi säger 80 000 i eh, kredit hos Postnord, men bara blivit beviljade 5. Men trots det så har man då lyckats få iväg 7500 tidigare. Motsvarande då ungefär 80 000 i kostnader. 10 500 kostar utlandsportot. Och baserat på det vi vet av det här beslaget så skulle de 7500 motsvara ungefär eventuellt 145 miljoner till i fakturavärde. Och det, att de, trodde att de skulle lyckas, det är att eh, det här sker i, precis i början på månaden. Och det här är de sista dagarna i den månaden. Och det hinner alltså inte upp någon larmklocka eller betalningsanmärkning eller liknande. Eller betalningskrav på den första batchen. Och det som är intressant är att det är alltså fyra stycken helt separata ska säga, entityn, eller alltså eh, grupperingar i samma utskick. För samma varumärke, samma bluffaktureutskick. Och det intressanta är... Jag har ja, pysslat med det här snart tio år. Det vill säga, jag har försökt att kartlägga och förstå mig på vem det är som ligger bakom. Och Den första grupperingen är, eh, har starka rötter i Thailand, kan jag säga. Både i Phuket och eh, Bangkok med omnejd. Den andra grupperingen är känd på varningslistor som Stockholmsbaserat Och Sen så har vi då Stockholmsbaserat, men med bolag på Malta. Alltså Den juridiska avsändaren är Malta och även Norgebaserad. Men 30-tal varningar sen... Ah, vad jag känner till bakåt, sen 2002. Och Sen så har vi då... En gruppering från Malmö snedstreck Estland skulle jag säga. Det är alltså fyra stycken helt, alltså både i EBM, SKVs polisens syn så har det varit olika grupperingar som är alltså snarare konkurrenter än del av samma hydra. Betalningsmottagare är bara två stycken. Så att de här är avsändare, eller åtminstone en del av kostnaden i avsändningen. Och De har gjort sig kända med... Men under olika tider ska jag säga. När de här har varit aktiva så har de här legat lågt och tvärtom. Så det är lite grann ett samspel. Och det intressanta är att jag säger som sagt inte att de här ligger bakom eh, grupperingarna, men det finns då personkopplingar till Hells Angels, Black Cobra, Maskeradligan, Brödraskapet. Eh, Thai-falangerna som har varit i strid med varandra och till, det har till och med blivit dråp eller mord. Eh, original Gangsters, eh, olika fotbollsfirmer, eh, M-falangen som vi känner till eh, som företagslansering eh, som har varit väldigt stora rättegångar nere i, i Malmöregionen. Så att det här ställer allting på ända som jag känner till. Det, vill säga det jag trodde var grupperingar kanske visar sig i en och samma organism. Bara, eller olika grenar på samma träd. Ja, idag vart jag fem, sex minuter tidigare. Finns det några frågor?